10. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Start 250. Höger 6 och vänster 6 180. Vänster 3 minus lång, hinder inåt. 60. Höger 4 plus halv lång, 80. Sen höger 2 plus hinder inåt. 40. Krön 400. Höger 6 vid hus 200. Och vänster 1 i vägskäl efter hus. Hinder ytter. Vänster 1. Här. 40. Krön 150. Krön 180. Här. 180. Lyft 250. 250. Och höger 2 hinder inåt. Och håll. Höger 2. Hinder inåt. Vänster 2 minus hinder inåt. 120. Öppen höger 1 halv lång. Hinder inåt. Vänster 2 plus 30 och vänster 1 hinder inåt. 80. Öppen horn och höger. Hinder inåt. 150. Höger 1 i vägskäl. Hinder inåt ytter. 200. Höger 1 alltså. 200. Pass upp. Litet krön, osynlig vänster 2 minus runt städ, träd, sten ytter. 200. Vänster 4 plus 30. Och krön till öppen höger 1, hinder in och ytter. Öppen höger 1. Ja bra, vi går. 200. Krön 30 och vänster 1 i vägskäl på asfalt. Ja, vänster 1. Asfalt halvlång öppnar. 150. Och vänster 1 i vägskäl. Här nere. Vänster 1. 200. Höger 6, 300. Vänster 5 plus 200. Och vänster 5, 60. Och pass, hinder, håll vänster. De kommer där. Hinder, och du ska in vänster. Vänster 5 minus 50. Höger 5, 300. Höger 1 i vägskäl. Hinder in och grus. Tre unga. Krön 80 och tvärhorn och vänster i vägskäl. Bara håll i över nu. Bara håll i. Tvärhorn och vänster. 150. Krön 150. Vänster 5 plus 40. Höger 5 180. Tvärhorn och vänster i vägskäl. Hinder ytter. Höger 1 i vägskäl. Hinder inåt. Grus 50. Pass upp. Höger 2 plus smal. Till vänster 4. Halv lång. Krön 30 och sen höger 2 är tunga. Krön 200.
Lyft vid mötesskylt 400. Och lyft vid mötesskylt 120 och höger 2. Vind och in och omgående öppen vänster 1 i vägskäl. Höger 2, omgående öppen vänster 1. Höger 2. Höger 2 och öppen vänster 1. 150. Mål 200 och stopp.